Yeah, the bat. Det är en sak som jag skulle vilja prata med dig om. Vad? Någonting som jag vill prata med dig om också. Det är så att jag tror att jag är kär. Det är sant. Perfekt. Jag med. Det är sant. Helt perfekt. Säg vem. Du får säga först. Okej, okay. Du får gissa. Han går på skolan. Samma här. Hon går på skolan. Han är blond. Det var söt. Tack. Hon är också blond. Men mycket, mycket sötare. Jo, och så har spännande blick. Du vet, det är sådär som man blir alldeles pirrig av de där vackra bruna ögonen. Blå. Nej, bruna. Är nästan mörkbruna. Åh, nästan sexiga. Blå. Ja, dina ja. Jag pratar om hans. Hörni, nu stänger vi. Carl Philip.